Men det hjalp ikke. Lad os lige komme over til Mathias Persson, som står klar nede ved vores interviewpositioner. Mathias, ja, den gik ikke i dag. 3-0 til Aalborg. Hvordan kan det være, at I ikke får scoret nogle mål i dag? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi har jo mye lege, men han spiller godt deres målmann, og iblant er det så, men det er for dårligt. Vi måske gjøre mål, så er det. Der er ingen tvivl om, at Georg Sørensen har en god dag i mål dernede. Stor chance. Han også redder på dig i første periode. Det kunne have ændret tingene en del, men jeg synes også, Aalborg spiller klogt, står godt i banen. I har svært ved at komme igennem, specielt i anden periode også. Ja, jeg holder med. Som du siger, så har jeg noget rigtigt bra läge i første periode, som jeg skal score på. Det er inget snak om saken. Og sen, ja, de tar ledningen och sen de är bra på att stänga matchen, så att det är något vi måste snacka om det händer igen, så ja, vi måste börja vinna matchen. Och vad blir uppgiften för er så? Nu är det ju tre kampe där ska vinnas, två i Aalborg och en på hemmaplan. Vad är det för en uppgift I står föran nu? Nej, men det är all in. Det är 44 och vad jag minns så låg vi under nummer 3 att förra säsongen mot Esbjerg också, så att det är ingenting som är omöjligt, utan det är 44 och det står bara 3-1. Det lyder godt, Mathias. Tak for snakken. Held og lykke på søndag. Tak.